Ja, det är ju väldigt lätt att när man pratar i telefon så liksom slappnar man av väldigt lätt, till exempel när man pratar med familjemedlemmar eller bästa kompisar. När jag till exempel pratar i telefon med min bästa kompis, till exempel Amanda, så pratar jag liksom väldigt liksom avslappnat. Och liksom kinden får gärna liksom följa med upp i luren så att hon känner liksom att i närhet och liksom, ja, sådär. Och så ska gärna ögat vara lite halvstängt, liksom. Så. Så att man liksom är helt, kinden och ögat och örat och är liksom helt ihoptryckt i telefonen. Så, typ. Som att du klämmer på en finne fast finnen är i telefonen. Men pratar du då till exempel med en rektor eller liksom med någon chef så kan man ju inte riktigt prata på det sättet. Då ska man gärna liksom ta bak håret. För att hår har en elektrisk laddning som hörs i telefonen. Så liksom, står du så här med ditt hår så blir det liksom så här massa susningar och det kan lätt bli missförstånd. Så ta bak håret eller bäst sätt upp det. Men jag tar bak håret så här. Och så bak med axlarna och så liksom pratar du med rakt liksom så här. För liksom pratar du så här. Så blir det lätt att du får en mörkare röst och då hör man väldigt sällan vem det är som pratar. Så här liksom, så här och så pratar du så. Ska du gärna liksom prata, om vi påstår att min handflata är mobiltelefonen. Så tryck ihop på handflatan mot kinden så att man hör ordentligt. Så att det inte blir några missförstånd, för det vill man ju inte ha med någon rektor eller chef. Nej, för pratar du så här, ja då blir det lätt missförstånd. Då blir det liksom, tills min mun har sagt ja så säger den nej i telefonen för det är massa liksom vibrationer och störningar till exempel från mitt fönster där borta. Så liksom blir det massa, så jag säger ja men in i telefonen så hörs det som nej. Så där och så prata tydligt och så rak öron liksom nacke och så rak i ryggen och så. Ja, jo precis så här. Men till exempel om du pratar med någon i real life så kan du inte riktigt du kan inte prata liksom så här för de tror de liksom att antingen så har du råkat lägga lim på din handflata och tryckt upp den mot ansiktet och du får inte bort handflatan. Eller så tror de att du har någon störning i hjärnan. Nej, då tar du bort handflatan och så ställer du dig upp och så liksom ska du vara rak i ryggen så här. För vi skåningar, speciellt skåningar men alla i Sverige, alla som är bosatta eller födda i Sverige, pratar gärna liksom så här och så liksom säger man jo men hur pratar du då? Nej men vi sitter faktiskt eller vi står rakt i ryggen så här och armarna ska gärna följa med kroppen. Och pratar du då med rektorn och tar fram dina händer och beskriver att datorn ser ut så här och du trycker på tangenten så här. Ja men då blir man ju seriöst förbannad. Nej, bak med håret, rakt i ryggen, armarna in till kroppen och du pratar gärna upp med hakan. Och så pratar du så här. Det är som en givaktställning. Du kan inte stå och prata så här. Nej, så. Och så pratar du klart och tydligt. Och ju mer klarare och starkare du har din röst, så pratar du. Ja, men jag vill gärna ha högre lön, förstår du? Ja, men det är ingen jävel på denna planet som går på det. Nej, så här. Och så liksom. Ja, men jag vill ha högre lön. Fast sen så kan du gärna prata med en liten snällare stämma, om man kan säga så. För att säger du så här liksom, ja men jag vill ha högre lön. Nej, det är ingen jävel som vill ge dig högre lön på det sättet heller. Nej, men då står du, rak i ryggen, armarna in till kroppen och så huvudet högt bakom hålet. Och så säger du, jag vill gärna ha högre lön. Det låter mycket trevligare men du är fortfarande liksom, du vet vad du vill ha. Så det är mina tips och det är även hur jag gör. Jag tror inte det finns några andra tips som är bättre för att jag är som sagt kroppspositionssamtalsgurun. Hej då!